Hur stor var direktkonsumtionen per person av rotfrukter sammanlagt för den femårsperiod då konsumtionen var som störst? Så då ska vi se rotfrukten och så ser vi rotfrukten. När är den som störst? Ja, i en femårsperiod. Det är ju någonstans antingen här eller där. Från 1995 till år 2000. Då verkar den kanske lite större än den där perioden. Så vi tar och markerar den här perioden där. Och då har vi 10 kg, 10 kg, 10 kg, 10 kg, 10 kg. Så för varje år så, eller så äter man mer än 10 kg. Så vi tar 5 gånger 10, det är lika med 50. Och så sen så har vi lite grann mer här. Här så har vi 15 kg så det kanske är 11-12 kg här. Så om vi tar ett kilo extra här under varje år så får vi ungefär 55 Så svarsalternativ B. Det är ganska stor skillnad upp till 65 och vi vet att det definitivt inte kan vara A 45 kg eftersom vi under alla de här åren har en mängd som är större en 10 kg så att det måste vara mer än 50 Så det är mer än 50 kg men mindre än 65 Då måste det vara alternativ B 55 kg.